Ja, jag heter Elin Bolin och jag är från... Eller jag bor i Deje, och, men jag är från början ifrån Skellefte i Västerbotten. Uh, och jag spelar... Jag är ensam med min gitarr just nu och spelar väl singer-songwriter. Jag skriver mest på svenska. Det här är inte min första spelning. <laughs> Nej, fast jag är alltid väldigt nervös. Det bästa med att spela live? Ja... Eh, jag gillar inte att spela live. så först. <laughs> jo, fast, eh, Det är såklart direktkontakten med publiken. Alltså. Och att man kan ibland liksom få väldigt feeling när man spelar live. Eh, jag var ju med i Livekarusellen förra året och jag tyckte att det gav jättemycket. Jag utvecklades verkligen. Så jag hoppas på att lära mig mer, träffa massa goda människor och ha kul. Ja, mina drömmar med musiken är väl att få spela mina låtar och få att folk vill lyssna på dem och så. Jag drömmer kanske inte om att få en världskarriär längre. <laughs> men nej, men det är det jag vill.